Moderaterna och Morgan Johansson, justitie- och migrationsminister. Välkomna. Mm, tack så mycket. Mattias Karlsson, igår så publicerade ni en debattartikel i amerikanska tidningen Wall Street Journal under rubriken Trump hade rätt. Sveriges omfamnande av flyktingar funkar inte. Vad var avsikten med att publicera den debattartikeln? Det har blivit en stor debatt nu både i USA och i Sverige sedan Trumps uttalande. Och regeringen var tidigt ute och kommenterade det här i amerikanska medier. Vi upplevde att man gav bilden att Sverige i princip inte har några invandringsrelaterade problem och att allt var frid och fröjd. Det är inte en verklighetsbild som vi delar och därför så ville vi också ge vår syn på saken. Och det var egentligen huvudanledningen till att vi skrev den här artikeln. Mm-hmm. Men vad var liksom huvudpoängen ni ville få fram till amerikanerna? Ja, men just det att den bild som den svenska regeringen har gett om att Sveriges väldigt stora mottagande av invandrare och asylsökande har varit problematisk och att det är någonting som vi inte tyckte att regeringen erkände när man var ute och kommenterade nyheten i amerikanska medier. Vad säger du Morgan Johansson om det? Alltså, först tror jag inte att vi har inte gett bilden av att det här på något sätt skulle vara oproblematiskt utan tvärtom. Det är klart att det stora åtagandet som vi fick med de över 160 000 som kom 2015, det ledde ju bland annat till att vi fick dra åt bromsen och till att vi nu gäller att se till att integrera alla de människor som har kommit till Sverige. Och det är klart, där har vi stora utmaningar, så är det. Problemet med den här artikeln, det är framförallt två saker tycker jag. Det ena är att man framställer Sverige som ett internationellt sett väldigt våldsamt land, när det snarare är precis tvärtom. Det sätt vi har att mäta till exempel våldsbrottslighet som är säkrast, det är när man tittar på det dödliga våldet. Och där är exempelvis risken för att råka ut för dödligt våld 4 gånger så hög i USA som den är i Sverige. Och globalt sett så är den 6 gånger så hög totalt. Ja, Mattias Karlsson, är Sverige ett våldsamt land? Är det den bilden, en sann bild av Sverige? Alltså, nu bemöter ju Morgan argument som vi inte framför. Vi gör inga internationella jämförelser. Vi säger bara att trenden i Sverige har varit väldigt negativ. Om man tittar på till exempel det dödliga våldet, antalet fall av dödligt våld har ju fördubblats mellan 2012 och 2015. Mellan 2003 och 2013 så har antalet personer som har vårdats för skottskador i Sverige har tredubblats nästan. Ja. Så att vår egen utveckling är ju negativ på väldigt många områden. Och det är det som vi framförallt lyfter fram här. Vi säger inte att också jämfört med till exempel de nordiska grannländerna skriver vi i artikeln då. Så ligger Sverige väldigt högt när det gäller skjutningar. Det är klart att vi kan rycka ut två siffror, men ser man det över tid så har det dödliga våldet minskat i Sverige. Och det dödliga våldet riktat mot kvinnor som ni också framställer som har nästan som att det är ett helvete att växa upp som kvinna i Sverige. Det dödliga våldet mot kvinnor ligger nu på all time low förra året faktiskt. Och det är bara ett av de här problemen i den här artikeln. Alltså, ett annat problem minskar ju hela Europa. Nej, men Mattias Karlsson, varsågod. Ja, det dödliga våldet minskar ju hela Europa. Det beror ju på förbättrad traumabehandling inom sjukvården för att vi har mobiltelefoner och sådana saker. Men det dödliga våldet i Sverige har minskat mindre än vad det gjort i övriga Europa. Och nu så har det vänt igen, trots de här då, alltså bättre sjukvård och så har det alltså fördubblats antalet fall. Den generella trenden på det dödliga våldet är faktiskt att det har minskat över tid. En annan sak som ni säger i den här artikeln, det är att det är fritt fram för terrorister att komma tillbaka till Sverige. Att vi tar emot dem med öppna armar. Tänk om amerikanska myndigheter tror på det. Mm. Vad tror du amerikanska myndigheter då börjar frågasätta exempelvis viseringsregler och sånt som i förhållande till Sverige? Alltså, du riskerar när du gör på det här sättet att skada Sverige. Och det tycker jag att man har ett ansvar för faktiskt när man är ute i internationella media. Att man ger en korrekt bild, den behöver inte vara oproblematisk. Man kan lyfta fram problem i Sverige, det är inte det jag säger. Men jag säger att man behöver börja nyansera bilden, annars så skadar man sig. Det tror jag ni har gjort. Det är en korrekt bild och du fick en direkt fråga igår om du kunde peka ut något faktafel. Det kunde du inte göra. Vi har lagt förslaget ett antal gånger om att man ska dra in medborgarskapet för de som åker ner och krigar för IS. Man ska inte släppa in dem i Sverige igen. Det har ni sagt nej till gång på gång. Men du vet lika bra som jag. Dina partikamrater här i Stockholm vill till och med ge återvändande IS-krigare gratis bostäder, särskilda jobbinsatser. Och så vidare. Det där är faktiskt fullständigt fel. Det är en mytbildning du ägnar dig åt. Vad är felet då? Han vet lika bra som jag att terrorresandet har i praktiken upphört nu. Bland annat i följd av de åtgärder som vi har vidtagit. Vi har kriminaliserat de där resorna. Och det är idag ett mycket, mycket mindre problem än tidigare. Och de som kommer tillbaka till Sverige, det gäller att vi antingen ser till att vi kan lagföra de som har begått brott eller ser till att vi har en väldigt stark bevakning. Det är många frågor. Jag skulle vilja återvända till igår så såg jag dig på tv och då sa du att Mattias Karlsson också ljuger i den här artikeln. Vad är det som är fel?
Det är fel att vi på något sätt tar emot människor med öppna armar som har terroristbakgrund. Det är fel. Om man har begått ett brott, ja, då lagför vi dem. Och då kan man inte lagföra dem, då har vi bevakning över dem. Vad säger du om det, Mattias Karlsson? Alltså man tar emot människor som har varit nere och krigat för IS. Man låter dem behålla sitt medborgarskap och välkomna dem tillbaka till Sverige. Vi menar att man ska dra in medborgarskapet från de människorna. De är inte svenska och de ska inte komma tillbaka till Sverige. De ska inte överhuvudtaget släppas in i vårt land. Är det ett sätt att ta emot möten? Jag förstår inte varför många som vill ha tillbaka de här människorna. Varför ska de fortsätta ha svensk medborgare? Är man svensk medborgare så har vi enligt grundlagen rätt att komma tillbaka. Ja, men just därför ska de inte vara svenska medborgare längre, så de inte får komma tillbaka till Sverige. Så har du ju alltid varit. Och så, ja, men så man har ett ansvar för dem som är svenska medborgare. Men vart skulle de här människorna ta vägen som är svenska medborgare? Alltså jag bryr mig helt enkelt inte om det. Alltså om de åker ner till IS och slaktar människor och för krig mot civila, så om de inte har något land att återvända till, så är det mitt problem. Men rent faktiskt måste du ändå lösa den situationen. Det här är människor. Det handlar om vart ska de ta vägen? Till vilket land ska de? Jag menar att jag behöver inte bry mig om var de ska ta vägen. Men det är något land som kommer protestera. Ja, men de är ju i en stat som de själva också krigar för, som de upplever som en stat. En sak här, det har kommit reaktioner, många olika typer av reaktioner. En av reaktionerna är från judiska förbundet Malmö, som säger att du överdriver problemet med antisemitism i bemärkelsen att ni skriver att judar har blivit internflyktingar i sitt eget land. Uppenbarligen så tycker de om att ni överdriver. Det finns ju mängder av medierapporter, även från och vittnesmål från judar i Malmö, om att man inte vågar bo kvar i Malmö längre. Och då måste man alltså bo någon annanstans än där man är född. Och då på något sätt så har man ju fördrivits från sin egen stad. Där har vi inte haft flyktingar. Och jag menar, det här var ju ett problem som även den förra USA-administrationen ansåg så allvarligt, att Barack Obama skickade ett särskilt sändebud till Malmö för att göra en undersökning av antisemitismen i Malmö. Så allvarligt har man ju betraktat det. Morgan Johansson? Ja, det råder inget tvivel om att det gäller att se till att alla människor kan känna sig säkra i Sverige och trygga i Sverige. Det gäller alla grupper. Problemet här är att Sverigedemokraterna använder bara de här exemplen i ett enda syfte. Och det är att komma åt muslimer. Och det är ett annat problem när det gäller den här artikeln. Ni framställer som att muslimer håller på att ta över Sverige. I verkligheten är det ju så att den totala andelen av antal människor som är medlemmar i muslimska trossamfund i Sverige. Den är 1,5%. Till sist Morgan Johansson. Men den här 1,5%, de vill ni ge skulden för alla problem i Sverige. Och jag tror att judarna mer än någon annan vet vad det innebär när man pekar ut människor och spelar upp religioner mot varandra. Till sist Morgan Johansson, apropå Sverigebilden. Ni, när ni var i opposition, målade ju upp en väldigt dyster bild av ett Sverige som har gått sönder och så vidare. Nu är det någon annan som målar upp en bild av ett Sverige som är trasigt på något annat sätt, påstår man. Vad är skillnaden? Varför var det värre nu än när ni? Nej, men vi har aldrig målat upp en sån här bild i internationell media. Aldrig någonsin. Därför vi tar alltid ansvar för är det inte Sverige. Alltid oppositionens roll? Ja, men i det här fallet så menar jag att den här bilden är fullständigt förljugen. Den målar upp ett land som har en högre våldsnivå. Ni målar upp ett som har en högre våldsnivå än andra länder, vilket är fel. Ni säger att vi tar emot terrorister med öppna armar utan att bry oss om det. Det är också fullständigt fel. Och det finns en risk faktiskt att alltså, omvärlden... Det vi säger här på det ni... Vi har mer våld än våra nordiska grannar. Det är sant. Vi har fått en förhållande av som inte vad som kanske kommer stå i en replikdebattartikel i vår styrkrön som jag förstått att vi ska skriva. Tack Mattias Karlsson och Morgan Johansson. Tack så mycket. Ni ska nu få byta plats med nästa gäst. För igår kom